på ljusen av det himla och det hissiga. Ljusen av det himla. Pappa återvänder till sjukhuset. Kommer sen åter hem. Den nya lungan håller på att stötas ut. Jag flyttar. Jag lämnar min lägenhet på Hisingen där jag har levt bland de ensamma, bland alkoholisterna som skriker om nätterna, Volvoarbetarna och grannarna som åker in och ut från kåken, studenterna från Kina som bor tre år efter. Jag blev tillfrågad om att hyra en väns lägenhet på fastlandssidan. Jag flydde från dödens fält. Det var mitt liv, säger pappa, med en röst som nästan är en viskning. Han har en hand i sitt toviga, okammade hår, bara överkropp. Han sitter i sin säng, lutad mot den nikotingula väggen. Det är en natt när han har bett mig sova i hans lägenhet därför att han tror att han kommer att dö inom några dagar. Han hostar. Jag sitter på en madrass som ligger på golvet. Han har vaknat för jag hade lampan tänd, låda och läste och skrev. Trafiken hörs där ute, lastbilar som passerar på vägen. På väg till eller från hamnen, den ändlösa frakten av ting, varor, kanske också av en annan människa. Pappa hukar sig framåt, sitter en lång stund och hämtar andan. Han är en strand långt borta, en raserad bro, klippor som skrattar samman. Vi överlever, säger han. Läslampan som väckte honom står på golvet och när jag sätter mig upp rör sig min skugga över hans ansikte. Går vi in i våren. Det finns körsbärsträd på gården här i området som jag nu ska bo i. De kastar sig i vinden. En storm av gråsa flingor blåser framför mina fötter. Jag ska försöka leva här, tänker jag. Jag ska försöka göra denna plats till ett hem. Jag tittar upp mot fönstren och tänker att pappas lägenhet på Hisingen återstår tom. Han är på sjukhus igen. Maj övergår i juni. På nätterna drömmer jag att jag springer i sand som rasar under mina fötter. Jag tycker om att min nya lägenhet fortfarande nästan är tom. Att mina saker inte är. Det är som att mitt förflutna inte längre finns. Jag läser Fanon på nytt. Och jag läser på nytt pappas text om sitt liv. En text som sårar mig med sin längtan efter att göra livet begripligt. Jag ser detta obegripliga ting som är livet. Jag läser det pappa skriver om ett ögonblick då en bagare sa till honom att han inte kunde hjälpa honom. Han skriver. Jag blev verkligen ledsen och försökte inte gråta, men jag kunde inte. För att dölja tårarna låtsades jag få någonting i ögat och gick därifrån för att ta bort det. Eller om en statssekreterare i ett fångläge. En man som en gång varit så överviktig att han inte kunnat använda latrinen. Pappa skriver. Han, i likhet med mig, insåg att det fanns nackdelar med de moderna bekvämligheterna och lovade sig själv att aldrig mer tillåta sig själv att äta sig så fet. Jag misstänkte att han inte skulle hålla det löftet. För jag hade redan glömt mitt eget löfte om att alltid sova med öronproppar i öronen. För att inte få något kryp i dem. Jag läser om aerodynamik, om lyftkraften hos fåglar och flygplan. I slutet av juli sitter jag vid hans sjukhussäng och rör försiktigt vid hans hand. Hans hår är vitt som molntussar, vitt som döden, vitt som glömska. Salens patienter är neddragna, ljusränder faller över väggarna. Vi vet att döden inte är slutet, säger han och vrider sakta sitt ansikte mot mig. Var inte ledsen. Det är det här som är livet. Jag kramar hans hand mjukt och reser mig sen upp och lämnar honom. Jag sitter på en parkbänk och röker och ser kvällen anlända över spårvagnsledningarna och skorstenarna. Det är många år sedan jag för första gången såg honom riktigt sjuk. Det ringde på dörren en eftermiddag och han stod där stödd mot korridorens vägg och hade svårt att andas. Han hade redan hostat blod i några veckor och nu hade han blivit akut dålig och ville att jag skulle följa med honom till sjukhuset. Han ville inte ringa efter en ambulans eftersom det kostade några hundralappar extra och jag hade inte heller några pengar på den tiden så vi tog bussen. Vi satt tysta bredvid varandra. Vi reste genom den yrande sommardagen. Staden rörde sig i fönstret. När vi passerade Visegrensplatsen fick han andnöd och bad mig ringa en ambulans ändå. Och vi klev av och satt oss på en bänk och väntade. Hans andetag rosslade. Allt var mardrömslig. Jag satt bredvid honom. Jag la en hand på hans axel. Han satt framåt lutad på ett speciellt sätt. Han var mycket andfådd. Då
Det var som om han hade sprungit ett helt liv. Jag blåser ut rök och tittar upp i löven över mitt huvud. De ser ut som glödande folie i det röda gatljuset. I sin text skriver pappa: jag upptäckte att de flesta skulle ha valt tryggheten i Europa. Jag skämdes att jag var naiv nog att tro att jag hade någon framtid i Afrika. Följaktligen undvek jag att berätta detaljerna i min flykthistoria. Han sprang hit till detta land. Bilar drar förbi, drar förbi, drar förbi. Deras röda baklyktor töjs ut ikväll. Det finns en föreställning om att varje fenomen har sin egen ängel. Att kriget har sin ängel, lagen sin, kärleken sin. Historiens ängel är, enligt historiefilosofen Walter Benjamin, en man som med uppspärrad mun stirrar på något utanför bilden. Något som han skräckslaget ryggar undan ifrån. Han är vän mot det förflutna, och där vi ser kedjor av händelser, där vi ser historien, ser han bara en pågående katastrof som staplar vrakspillror framför hans fötter. I en driva som växer och växer över timmen. Han vill stanna och väcka de döda. Han vill göra helt det som har blivit sönderslaget. Men en storm blåser från paradiset och har fångats av hans vingar och hindrar honom från att sluta dem och tvingar honom att ständigt backa in i framtiden. Stormen, skriver Benjamin, är framsteget. Jag cyklar längs trafiken, kedjan rasslar, den redan ljusnande sommarnatten. Jag vill inte komma ur historien utan ur livet. Jag vill att vinden hade med sig oss från ingenstans och att vi är på väg till något annat, ingenstans, någonstans. Att däremellan finns allt det som finns. Kropparna som kliar och värker och saknar och skrattar och dör. Att vi inte ansvarar för det som kom för oss. Att hemlandet är en lögn. Att vi kommer från nyss. Att vårt hemland är timmarna, sekunderna, ögonblicken. Att det inte finns något ursprung. Att historien inte kan säga vilka vi är. Jag känner vinden svalka ansiktet. De brusade raglar ut från nattklubbarna och ramlar omkull på trottoarerna. Och jag vill bara komma från alla dessa berättelser som försöker ta reda på mitt ursprung. Det finns ingen historia. Jag kommer bara härifrån. Från denna sommar när min far är döende. Så det var en sorts impuls bakom att skriva boken också. En sorts mot, en sorts motstycke då mot att skriva en bok om sin far. Och en sorts ett motstycke mot det stycket är slutet av romanen, som är två sidor som jag tänkte att jag ska kunna läsa.